Självklart så har ju Lin Living en klassisk tygpåse i 100% linne. I lagom stor storlek med långa band som gör att den enkelt hänger på axeln och du får plats med det mesta du kan tänkas behöva. För till exempel en dag på stranden eller en dag på stan.